är ju på nästa. Och vi ber nummer 16, med Emilia Andersson, att hålla sig beredd. Får inte grepp om det? Det är bara att det inte var Lina som ställde till det. Att det är en för i alla fall. Lida, varsågod och så säger jag det. Vi tar sig ett femma för Färingsö, Lida drottning av 1. Och Lida är andra ryttare, och den första ryttaren var felfri.